fattar inte riktigt hur du vågar jobba natt med alla de där psykfallen. Psykfall. Alltså, det är ju bara vanliga människor som har blivit sjuka. Fan. Hade Anders varit uppe i natt igen? Ja, precis. Han visade en ny film. Och det skämtades ju bort igår när jag tog upp det. Men jag tycker faktiskt att de borde ta det här på lite mer allvar. Sen fick alla se filmen och då verkar de fatta. Men grejen är att jag skulle visa att det andra bandet, men så hittade inte Anders det. Alltså, Hanna, det här är jävligt viktigt. Det jag försöker säga till dig nu. Du ska ta det här på allvar. Visst, visst. Det går ju faktiskt i släkten också. Vad fan är du sitter och säger? Du blandar in min morsa i det här. Det var bara ett skämt. Ja, men stick härifrån då! Anders, det här bandet jag har spelat in, jag behöver snacka med dig om det. Du menar min film? Ja. När du låg inne på ditt rum och du filmat själv när du låg och sov, så var det någon där som tittade på dig. Det känner jag inte till. Nej, men det var någon där inne som tittade på dig. Ja, det var det, ja. Jag tror på dig. Jag tror inte att du är sjuk.